Och du brukar sticka iväg där för att hitta det här guldkornet. Men nu är det Niklas Axelsson som har bett sig iväg. Jag tror att det är för att det är lite längre bort, helt enkelt. Niklas! Ja? God morgon! God morgon! Var befinner du dig? Jag är i Härnösand. Aha! Jag är inte varje dag med. I din gamla hemort kan man säga. Ja, det är det ju. Vad roligt! Jag hänger på min mullvad Anna här nu som ska guida mig in till två stycken guldkorn som du har, som du sa att det var. Ja, vill bara veta Niklas, vart i Härnösand du är? Ja, just det. Jag är på Landgrensskolan. Ah, okej. Okay. Tack. Jo, så här är det. Jag har fått in en nominering här, eller vi på Radio Gud har fått det. Och det står så här. Jag vill egentligen nominera två personer på min arbetsplats. Det är två personer som får hela skolan att fungera, men aldrig får den uppskattning de är värda av övrig personal. Så de oftast, då det gör oftast upplevs som någonting självklart. Det jag vill nominera är vår fantastiska assistent Agneta och vår otroliga vaktmästare Morgan som kan fixa allt. Ni är helt enkelt bäst. Agneta och Morgan, ni är veckans guldkorn på jobbet! Jubel! För att ni har blivit veckans guldkorn på jobbet får ni en vacker blomma från fröken Fräken och så får ni äta smörgåstårta från Lasses matstuga. Stort grattis! Morgan, såg du det här komma? Jajamensan. Du har gått och väntat på när det ska hända bara? Ja, tagit 32 år bara. Ja, men Fräken vinner. Ja. Så Agneta, hur känns det här? Helt överväldigande. Känns det skönt att komma till jobbet nu då? Jätteskönt, som vanligt.